En film från Hollywood. Ut i Tosterup hans vagga en gång stod. Och hans far var stins, hans moder öm och god. Har han själv berättat och han bör bli trodd. Ja, åtminstone ibland. Ut i Kivik, Simris, hamn och Brantevik. Blandas tragedi med vildaste komik. Ingen plats i Sverige liknar Österlen. Om du lyssnar så ska du få historien. Och han läste i Lund och han fick till kamrat Hjalmar Gullberg, Franske Bengtsson, Jojo men Gabriel Jönsson och Sten Broman blev hans vän. Och han fick till namn och nämndes pirat. Som berättare han blev till en legend och så småningom över hela riket känd. Basken på huvudet, markerad profil. Ofta någon historia mustig och grotesk. Och så drack han av sin hemmagjorda bäsk. Levnadskonstnär och med sparsmakad stil. Ja, det gick långsamt när han plitade och skrev. Men till sist resultatet desto bättre blev. Hon truten kärring! Det är jävligt nog ändå. De hisnande äventyren, det färgstarka, ibland groteska persongalleriet och det knappa, uttrycksfulla språket gjorde att boken blev oerhört uppmärksammad. Fanns Bombi Bitt i verkligheten? Själv svarade piraten, i varje frisk pojkes sinne finns det en Bombi Bitt om man har de rätta ögonen att se med. Tosterup, där vaggan vaggade, var i själva verket Vollsjö, som Fritjof Nilsson piraten senare skulle beskriva så här. Hela samhället låg den tiden norr om järnvägen. Det var som om dess grundläggare hade stigit av tåget på baksidan och glömt att se sig tillbaka. Där föddes Fritjof 1895. Där växte han upp och där hade verkligheten uppenbarligen rätt. Att vara den vanartige sonens ömma och goda föräldrar fick 7 barn och 6 var flickor. Fritjofs syster Ingeborg, nu 98 år, tänker tillbaka på sin lillebrors längtan. Både till det lekamliga och till de vidare vyerna. Ja, att vi fick varsin liten bit jord som vi skulle så någonting på, vad vi tyckte om. Och de som inte kunde så, de skulle bara tala om vad de ville så för någonting. Och mina systrar, de ville ha gurkor och sallad och allt möjligt. Men Fritjof, han skulle odla fläsk och bruna bönor. För det tyckte han väldigt mycket om. Så tecknar den 9-årige Fritjof havet som lockar och drar. Inom räckhåll så nära som i Ystad. Men ett tag framöver är det vardagen i Vollsjö som gäller för honom. Och just vardagsbild heter den lilla novell som han skickat in till ungdomens pristävlan i Brokiga blad. Så här börjar den. Fyreskogsmöllan satt en dag på eftervintern och täljde räfspinnar i hugghuset. Kärringen drogs med tvätt. Pojken hackade kvarnstenar på mellanloftet. Men dessutom skulle pojken ömsa säckar vid mjölrännan, så det var ett ideligt spring. Den autentiska detaljrikedomen är redan märkbar i novellen och den visar framåt mot det som numera förknippas med den stora berättaren Piraten. I samma tävling kom 13-årige Wilhelm Moberg på 18:e plats. Men tredje pris, en ångmaskin, fick alltså Fritjof Nilsson, Vollsjö, ålder 16 år. Ungefär samtidigt skrivs Fritjof in vid läroverket i Ystad efter en termin vid katedralskolan i Lund som han lämnade med B i flit och C i uppförande, uppenbarligen vanartig. Det nya försöket slog lika illa ut, berättar piraten själv. Syndaregistret
är långt och vid vårterminens slut finns följande protokoll bevarat. Att för 2 år från läroverket relegera lärjungen i 2R, Fritjof Nilsson, på grund av följande. 27.1 hade han blivit utvisad av lektor Wibbling för prat och olydnad. 5.2 hade han betett sig oförskämt mot teckningsläraren. 14.2 hade han erhållit anmärkning för lättja och oförsynthet. 1.5 hade han deltagit i en utflykt i båt varvid sprit medhavts. Han hade dessutom under terminen inlämnat 2 uppsatser, vilka utan varje saklig behandling innehöll den ena ett förlöjligande av religionen, den andra av fosterlandskärleken. Den ömme och gode, men också stränge och rättrådige fadern satte sonen i lantbrukslära på en gård i Hårderup. Även det försöket slog illa ut. Och Fritjof får äntligen lov att gå till sjöss. 1912 kommer han hem efter några månaders rostknackande och bestämmer sig för att läsa in de 2 årskurser han har kvar i gymnasiet. Redan hösten 1913 tar han studenten som privatist i Kristianstad, en hel termin före sina gamla klasskamrater. Han lär inte ha kunnat motstå frestelsen att dyka upp på skolan i Ystad, iförd studentmössa och stolt bolmande på en cigarr. Fritjof, du vet att det är förbjudet att röka här, sa rektorn. Ursäkta min herre, men detta är kandidat Nilsson. Kandidaten Fritjof Nilsson från Vollsjö kommer till växlarnas, punschens och den ihåliga studentromantikens lund i början av 1914 och blir inskriven i Kristianstads nation. Av en äldre släkting och vän får han rådet: med de skulder du kommer att få är det bara juridik eller medicin som kan betala dem. Vad kunde han veta om mina blivande skulder? Frågar sig Fritjof i en senare kommentar och tillade: jag måste tidigt ha visat dåliga anlag. Det blev juridik. Han lyckades med konststycket att studera flitigt och regelbundet i det Lund som han senare skulle skildra i boken 3 terminer. Men inte kan det ha varit en slump att han umgicks med blivande litterära storheter som Frans G. Bengtsson och Gabriel Jönsson. I matlagen, där studenter åt för en billig penning, kunde nya kontakter knytas, när man väl blivit godkänd som medlem vill säga. Det var noga med rangordningen i matlagen och det var ålderns rätt som rådde. Så en dag så säger Johan Nilsson, alltså han som verkligen bestämde, att jag har en kusin som heter Fritjof Nilsson. Och jag tycker att det skulle vara trevligt om han kunde få komma in och bli den 8:e i vårt matlag. Och det var ju ingen som vågade säga emot Johan, utan vi sa enhälligt då att jo, visst, han är välkommen. Och nästa dag så kom Fritjof. Han liknade ju inte oss andra, vi såg ju lite lantliga ut och sådär kanske. Men Fritjof, han såg ut som en utlänning med något zigenaraktigt över sig tycker jag. Och elegant, han byggde en fin figur och sådär. Han tog sin plats på den lediga stolen. Och innan vi hann och då ett andetag så började Fritjof och öppna samtal, vilket man inte skulle få göra när man var så ung. Och vi fick inte ett ljud på en lång stund. Vi fick inte fram ett ljud. Han bara berättade om sina resor på sjön och sina äventyr på sjön. Och framför allt detta vid hamnarna. Det var hamn i Cardiff och det var hamn i London och det var hamn överallt. Och det var glädjehus och det var slagsmål och det var fylla och det var, man gick på fel fartyg ibland. Och det var ett förskräckligt pratande. Vi var alldeles häpna. När Fritjof äntligen drog andan ett litet tag så kunde jag inte hålla tyst. Utan jag sa, jag tror att vi har fått en riktig pirat här i sällskapet. Och det var det yttrandet som gjorde att han sedan kom att kallas för piraten. Punsch och växlar och mer eller mindre flitigt bedrivna studier verkar i mångt och mycket ha präglat en värld som öppnade sig för studenten Fritjof Nilsson.
I umgängeslivet utbredde sig också den evige överliggaren Sam Ask, som med sina 160 kilo och anekdotomspunna livsföring kunde ha varit påhittad av Fritjof själv. Senare skulle han tjäna som förebild till Tom Anker i 3 terminer. Men naturligtvis ingick det flickor i bilden. Söta servitriser på de välbesökta krogarna. Failie Pia från Köpenhamn. Och så studentskor förstås. Till exempel Karin Järlov och Tora Månsson, som båda studerade medicin för att kunna söka in på tandläkarinstitutet i Stockholm. En kväll på Grand Hotel träffade de kandidat Nilsson. Vi hade bara hört talas om honom att han var lite glad kanske vid vin och sånt. Och då stod han, när jag och Karin Järlov, som hon hette då, kom förbi, så stod han vid en pelare och stötte sig mot den och bugade mycket djupt för oss. Men han föll inte. Och så träffade vi honom då för första gången. Han föll inte, nej. Men de båda studentskorna föll för honom. I tur och ordning gifte de sig med honom. Karin först. Och Tora långt senare. Till och med snabbare än planerat tar Fritjof sin jurkand vid nyåret 1918. Efter ett par år på advokatkontor i Stockholm slår han sig sedan ner med hustru Karin i Tranås. Så här beskriver han själv sitt möte med staden, där det fanns ett halvt tjåg bönehus men ingen kyrka, en vattenkuranstalt men inget systembolag. Den 15 maj 1921, klockan 1.40 på morgonen, satte jag för första gången min fot i Tranås. Och klockan 9.30 samma dags förmiddag öppnade jag advokatbyrå i staden. Jag hade bara att slå upp dörrarna och vänta på klienter. Och redan första dagen så kom det verkligen en klient. Det var en liten illmarig man från de djupa skogarna i Ydre härad. Han kom in och la sin mössa på golvet vid sidan om dörren. Och så steg han in i mitt konsultationsrum. Och i fonden av det rummet var det ett draperi som dolde en igensatt dörr. Och han såg sig misstänksamt omkring. Och så gick han bort och lyfte på draperiet och kikade bakom det. Och troligen rädd att jag skulle kunna stå någon och lyssna på det vi hade att tala om. Jag kunde ju lugna honom i det avseendet och stängde dubbeldörrarna om oss, så skulle ingen kunna höra någonting. Så sa han, behöver en alltid betala en människa vad han är skyldig? Ja, så hur gammal är skulden? 3 år. Ja, då ska man väl betala. Jag erinrade mig mycket väl fakirens fråga och svar. Måste jag betala en människa vad jag är honom skyldig? Ingalunda, svarar fakiren. Ty du är väl inte så lättsinnig att du lämnat honom en revers? Jo, då är du såld. Jag frågade, jag blev mycket intresserad av den här mannens fråga. Och jag ville ha lite närmare reda på omständigheterna. Jag sa, är det verkligen så att ni har lånat en kontantsumma? Ja. Och en granne. 300 kronor. Och ni fick pengarna, dessa pengar lämnade han er kontant. Och han var inte skyldig i några pengar. Nej, det var han inte. Jag är en rättvis man. Jaha. Ni lämnade honom kanske en revers. Ja, det gjorde jag. På 300 kronor. Och ränta. Nej, det var inte tal om någon ränta. Men reversen var inte bevittnad. Och det har jag hört. Och förståndet folk att det är olagligt att betala en revers som inte är bevittnad. Och jag vill inte begå någon olaglighet på det sättet. Vem är det som har sagt det till er? Ja, jag vill inte säga namnet precis. Men det är en man som vet allt om lagen, sa han. Han har suttit inne i 6 månader själv. Och han har förklarat för mig lagtexten. Ja, sa jag. Ni ska få ett gott råd.
Ni vill inte betala den här mannen som ni har lånat 300 kronor. Nej, inte om det är olagligt så vill jag absolut inte betala den. Nej. Ni vill hålla er till det rent lagliga. Ja, det vill jag. Ja, då ska ni få ett gott råd, men ni får betala mig för rådet i förskott. Man tror det så. Och så såg han mycket forskande på mig. Vad kostade det? 25 kronor. Det var dyrt. Ja, men ni får ett råd som är värt pengar. Och med något skakande hand så tog han upp plånboken och lämnade mig 25 kronor. Och så sa jag, kom nu hit så ska ni få det rådet. Och så viskar jag i hans öra. Far nu hem och ta två man med er till er granne som ni lånade pengarna av. Och låt dem bevittna reversen. Sen blir alltihop lagligt. Visst hade advokaten Fritjof Nilsson de rätta ögonen att se med. Även i lilla Tranås, långt från den akademiska miljön i Lund. Träköping, som han själv har kallat staden, och trakten däromkring kunde för en berättarbegåvning naturligtvis erbjuda många möjligheter till avstamp för olika skrönor i kommande böcker. Och advokatens arbetstid blev flexibel tack vare en kompetent sekreterare. Fritjof kom klockan 11 och gick klockan 1. Då kom hans goda vän Elof Renhult, kamrer, kallad Loffe, och hämtade honom. Sen gick de hem till Loffe och där satt Fritjof och berättade historier tills det blev matdags klockan 6. Hans bästa vän var Ernst Brander på Brandsnäs. Dit for han ofta över veckosluten. Och Karin Nilsson var mycket ensam. Fritjof var alltid mycket, mycket välklädd. Han kom fram, gick fram och stod gatan klädd i sina vackra kläder och med en bambukäpp i handen. Han hälsade aldrig på någon utan att den hälsade först. Karin Nilsson skötte hans husets ekonomi och betalade hans studieskulder. Hon gick under de 5 åren jag var i Tranås så var hon ständigt klädd i samma gamla bruna ölster. Jaktäventyr, fester och fabulerande. Tranåstiden har inte minst tack vare piraten själv fått sin prägel av allt detta. Advokatens yrkesskicklighet har kommit i skymundan. Fritjof Nilsson var nämligen en duktig jurist. Men även som yrkesman färgas han av anekdotiska rykten. Han lär en gång ha försvarat en bonde som anklagades för tidelag, det vill säga otukt med djur, och fick honom frikänd. Lite senare ser advokat Nilsson bonden på väg till marknaden med en kviga. Öppnar fönstret och ropar. Vad ska du hen? Ska du gå och ta ut lysning? Sant eller inte, är den slutpoäng värdig piraten. Men det viktigaste som händer under de 10 år som Fritjof och hans hustru tillbringar i Tranås är ändå att hans debutbok börjar ta form. På nyåret 1929 kom Fritjof med det första manuskriptlappen till Bombi Mitt och jag. Det var små, små lappar fulla med överstrykningar och mycket svåra att dechiffrera. Fritjof lägger sista handen vid boken då han med Karin har flyttat till Göteborg 1931. Hon börjar arbeta på Folktandvården och han avvecklar så småningom sin juridiska verksamhet med motiveringen: varför ska man lära bort knepen som man själv så väl behöver? Året efter kommer boken ut och blir en succé. Enligt Åke Rundqvist på Bonniers förlag gjorde recensionerna den skånska advokaten berömd lika fort som han går över marknadsängen vid Kivik. Och från och med nu är piraten inte bara ett nom de guerre. Han var vig som en vidja och stark som en vuxen man. Han kunde ge danska skallar, han kunde röra på öronen. Det är inte bokens jag, utan hans oskiljaktige kamrat, den anarkistiske Bombi Bitt. Ah, det var en surpris. Det visste jag väl hela tiden. I recensionerna kallades han en modern Huckleberry Finn.
vars Mississippi var den något blygsammare Swansons å. Fritjof Nilsson Piraten jämfördes alltså med Mark Twain. Det är bäst att luckan öppen så att de inte känner lukten. Och så fort vi hör dem så gäller det att stänga kvickt och hålla käft. Ni minns väl Tora? Studentskan i Lund gifte sig med medicinaren Rolf Hallgren och bosatte sig så småningom i Göteborg. Efter sporadiska sammanträffanden under årens lopp möts Fritjof och Tora på nytt. Så vi träffades någon gång och en gång var vi där på ett kalas och min man då, Rolf Hallgren, och jag var hos Fritjof och hans fru. Och då la vi märke till både jag och min man att hon var inte snäll vid Fritjof, för hon var så sträng mot honom och liksom svarade så ovänligt. Och han reagerade inte för det här utan fann sig tåligt i hennes små elakheter och sådär. Men sen så blev det ju så att jag upptäckte min mans otrohet. Och då blev jag ju mycket chockad. Och tänkte jag skulle hitta dem på restaurang. Så jag gick omkring på flera restaurangmatsalar. Men där var de inte. Till sist kom jag till en annan restaurang där jag gick fram till portieren och frågade om inte doktor Hallgren hade varit där, för han kände honom. Jo, han bor på rum nummer det och det, sa han. Med sin fru, sa han. Och då gick det upp ett ljus för mig. Och då gick jag bara upp på rummet och där var de båda två. Men då var ju brytningen mellan oss fullständig. Och det blev aldrig bra igen. Så det var liksom av en händelse att Fritjof, jag hade sällskap hem någonstans ifrån vad det var. Och då började vi ju tala om våra äktenskap. Och då plötsligt gick det upp liksom ett... Ja, vi fick liksom en uppenbarelse av varandra och upptäckte att vi tyckte om varandra. Det kom liksom plötsligt på oss, båda två. Och sen var vi förenade. Trots omstörtande händelser i privatlivet och trots närheten till havet vistas piraten i fantasin fortfarande i sin barndoms färshärad. 1933 kommer romanen Bock i Örtagård. I boken skildras den grovhuggne patron Esping, analfabeten som genom ett vad lyckas bli kyrkvärd. Kanske var det den övertygande sakkunnigheten på olika områden som gjorde att många tyckte sig ana verkligheten bakom dikten. Piratens egen kommentar var: man kan inte skriva om en stoppnål utan att någon enögd jävel känner sig träffad. Väljes patron Esping? Ja! Är valet enhälligt? Ja! Piratens romanfigurer, eller åtminstone de som gav honom inspiration, bodde och verkade i Skåne kring sekelskiftet. Och Fritjof återvände dit. Han bryter upp från Karin, deras lilla dotter, och från Göteborg för att söka sig tillbaka till rötterna tillsammans med Tora. Och vad kan vara naturligare än att förr eller senare besöka Kivik? Och vi åt här nere vid... ett tandpensionat som ligger mot kusten här, inne i samhället. Och så tog vi en promenad längs havet bort mot Vita Mölle. Och där gick man ju genom en trädunge på bara en stig nere vid kusten. Och jag blev så berusad av denna natur så jag blev precis som förhäxad.
och sa till Fritjof, här vill jag bo, sa jag bara. Och när vi kom tillbaka till handpensionatet så frågade jag henne, flickan där, om här var någon tandläkare. Nej, här var ingen tandläkare, sa hon. Jaha, tänkte jag, det var bra. Och så frågade jag om här var någon lediga hus att köpa. Ja, då hänvisade hon oss till just detta hus där vi sitter nu. Och det var till salu för 6000 kronor. Vi tog mycket promenader. Vi var egentligen de enda som promenerade här. Han och jag och sen en gammal man som brukar gå också. Annars så tyckte folk att det var inte bra att bara gå och promenera. Det var väl bortkastad tid, tyckte de. Men det var, för oss var det sällheten att bo här. Kivik den 5/6/37. Stora fläckar av heden är som strödda av snöflingor. Det är de älskliga strandnejlikorna. Ett svavelgult har i stånd lyser upp ravinen. Jag hittar stånd av blommande vitklöver, den gula kärringtanden, den röda backtimjan, flera gula medlemmar av familjen Composite och blåviolor. Den mörka, saftiga grönskan vid bäcken är gulnoppig av sedumakre. Själv är jag inte botaniker, kan inte ens kalla mig amatör av lägsta klass. Jag älskar vackra blommor med vackra namn. Det är allt. Söndagen den 20/6/37. Ging och Tora och jag längs stranden till Haväng. Startade 10:45. Vi hade massäck med. Hårdkokta ägg, grön gurka, ost, leverkorv, fårlår och kavring. Men inte smör som är ett helvete att asa med sig en varm sommardag. I Haväng, som vanligt, massor av martorn, Eryngium maritimum. Kivik, söndagen den 25/6/37. Trots den häftiga morgonskuren är det ännu torrt under träd och buskar. Jag har idag skrivit 6 sidor av 6:e kapitlet av Mannen som slutade bada. Den figuren skulle senare kallas bokhandlare och romanen är en i raden av de böcker som mellan 1936 och 46 skrevs i piratens arbetsrum i huset på Kivik. Han gjorde gärna så att han gick och bevarade i minnet vad han skulle skriva. Så han hade så gott som hela boken klar i minnet. När han väl då satte sig ner och skriva så ville han riktigt vara i frid. Kiviks marken hade Texas rus och Circus Brentano. Circus Brentano. Gamla franskan Åstradsson och Elsas piano. Elsas piano. Buttafugi, han med Positiv från Milano. Fiv från Milano. Rytmästare Blaudonner och många, många, många fler. Krusen Stolpe, Lutherlögn och Bokhandla Jakob. Bokhandla Jakob. Jakob Bokhandlare. Som tillsammans med några likasinnare, korporal Krakow, snickaren, skräddaren Stixelius och birtapparen, träffas vid ån varje sommarsöndag för att bada och utbyta erfarenheter av mer eller mindre djupsinnig halt. Tag vår högtidliga och varma hyllning på en högtidlig dag. Som en enkel hedersgåva. Varsågod. Thank you.
läste så fort idag, Jakob, va? Ja. Det är en hel timme till middag. Mm. Du, det hinner ett kapitel till, hör du, va? Ja. Det mörka stråket, tragedin som man redan tidigare mött hos piraten, är ännu tydligare här, trots den idylliska miljön. Även om själva upplösningen i bokhandlaren som slutade bada på sitt sätt påminner om en anekdot i sann piratisk anda. Saga vävs på sanningens varp med mörka och ljusa inslag. Och där nere var förstås vid denna hållplats så var det en anslagstavla med busstiderna. Så hände det en gång de hade bytt tider. Det var en gång den 1 maj eller den 1 juni kan jag tänka mig något sånt där. Och jag hade inte riktigt reda på de nya tiderna. Men avståndet dit ner till stationen är inte längre. Man kan hojta ner om där står någon och be dem titta efter. Och då stod där nere vid hållplatsen en man från Rörum som jag kände. Och jag öppnade ett fönster och skrek ner till honom. Titta efter när bussen går till Simrishamn. Och han läste på den där tavlan och sa. Ett 9:45. Tack, det är bra, så här. Och jag kom ner. I god tid till 9:45. Men jag började få onda aningar för det syntes inga människor. Det brukar ju vara någon som skulle resa. Och så tittade jag själv på den där anslagstavlan. Och då såg jag ju att den där bussen. 9:45, det var sön- och helgdagar. Så mannen hade ju inte observerat det. Så träffade jag honom några dagar efteråt, på bussen förresten, när vi råkade. Så jag tackade ju så mycket för hans hjälp med att ta reda på busstiden. Men, sa jag, du tog ju rent fel, för det var ju sön- och helgdagar som 9:45 bussen gick. Och detta var ju en vardag. Och bussen hade ju gått för länge sedan. Tror det, sa han, men det stod där inte. Jo, visst. Och ovanför den där spalten med tiderna stod det ju S och H, sön och helgdagar. Herre, sa han. Det trodde jag betyder Sven och Herman. Det är ju de som turas om och kör bussen. Och så en gång så var ju Fritjof ibland, man kan nästan kalla det att han var skolsjuk. För han tyckte det var så skönt att bli liggande i sin säng och få maten serverad och få vara helt i frid och kunna tänka inne i sitt rum. Så man kan säga att han låg skolsjuk ibland. Och så hade han nog lite grann magbesvär ibland. För någon hade rått honom att han skulle leva 14 dagar på grädde och vatten. En gång låg jag sjuk här. I magsår. Och jag fick ligga rätt länge. Så vi hade flyttat ner min bädd till mitt arbetsrum här inne. Och Anders Melike kom på besök. Och kom in och satt hos mig och han fick en drink. Och vi pratade länge och väl. Det var så trevligt med honom. Han var ljus till sinnes. Och han talade tröstens ord till mig och sa att ja, det dröjer ju inte länge förrän du är upp på det där magsår. Det ska man inte ta allt för allvarligt. Och så tog han farväl och gick. Och han lät dörrarna stå öppna här efter sig. Och min hustru Tora följde honom ut hit till trappan. Och Tora, minns du när Anders hade varit och hälsat på mig och kom där inifrån och du följde honom ut. Så ställde han sig här och tittade i trappan. Den här gamla, trånga kahyttrappan. Och stirrade en stund. Och så sa han, Tora, hur ska ni få ner en kista här, sa han. Ja, sa jag lite leende och sa, vi får väl gå köksvägen. Det var det hela. Men det hörde Fritjof detta samtal där inne. Och nästa dag var han, här slutade han med sitt grädde och vatten och var frisk som en nötkärna. Så var det. Ibland när han var skolsjuk, kallar vi det. Vad våra ögon såg och våra öron hörde har lagrats av tiden och förädlats av fantasins gäst, säger piraten apropå barndomsminnen.
1946 kommer Bombi Bitton i Carter som entusiastiskt tas emot av piratens beundrare bland läsare och recensenter. Det är nog ett faktum att när han vid sin debut 1932 då hade han mer eller mindre hela skattgömman klar. Den hade han haft med sig sedan sin ungdom och i Vålsjö från Färsära som ju var ett mycket avsides beläget område i Sverige med mycket gamla traditioner där det fanns den här typen av udda människor. Den sagoskatten hade han med sig när han debuterade 1932. Och den sjunde boken är Bombi Bitton i Carter. Den kom 1946. Under de åren från 32 till 46 var det alltså en ständig källa av succéböcker. Av vad som nu är klassiker. Det är alldeles givet att han publicerade det bästa först. Mot slutet av 40-talet så gick Fritjof in i en mångårig period utav improduktivitet och personlig kris. Oregelbundna levnadsomständigheter, alkohol. Han fick skrivkramp helt enkelt som ju drabbar författare ofta. Han hade haft en enorm succé i de tidigare böckerna. Man visste att förväntningarna var kolossala. Ja, det knöt sig helt enkelt. Han ålades då utav sin läkare, total avhållsamhet, fick inte dricka någonting. Och det fann han sig väl någorlunda i. Han suckade över att han för första gången kände han att han saknades i sitt hem. För när de skulle safta hade de inga tombuteljer. Det är bara verkligheten som har rätt att vara fullkomligt osannolik. Mitt i ett kreativt tomrum upplever författaren något revolutionerande i privatlivet. Han får veta att han har en dotter, född 1915, alltså under hans studenttid. Hans dotter har inte vetat om att hon är adoptivbarn. Så en dag får hon se ett foto av sin biologiska far. Jag tittade på det och sen sa jag, ja det är inte Edvin Adolfsson, det ser jag, sa jag, men det ser ut som en skådespelare. Och då säger min mamma, nej vi ska tala om för det är din riktiga far, sa hon. Och då fick jag väl en chock. Fast jag var ju 35 år, men det hjälpte inte. Utan att det var jobbigt helt enkelt. Genom att det stod i kyrkboken vem min mor var, men min fader var okänd. Han ville komma och hälsa på min födelsedag, jag fyllde 27 juni. Då sa jag, nej det går inte, sa jag, för då har jag goda vänner som kommer och det kan jag inte, sa jag. Och då kom han veckan efter. Och då tänkte jag att nu, ja, jag var ju nervös eller sådär. Och klockan 6 på morgonen skulle han komma med nattåget från Malmö. Och Kerstin var 3 år. Jag tar med mig henne till station, tänkte jag. Då avleder det lite grann. Och det gjorde det faktiskt. Det första han gjorde så lyfte han upp Kerstin. Och sen då rann tårarna så här. Och sen hälsade han på mig. Och ja, det gick väldigt naturligt, tyckte jag. Mötet mellan far och dotter i Örebro avlöpte alltså mycket väl. Och Eivor hade all anledning att känna sig välkommen hos Tora på Kivik. När vi kom till Kivik så stod hon innanför dörren i trappen där och tog emot. Och det första orden hon sa, så sa hon, det var inte för tidigt att du kommer till oss. Och du ska känna att här har du ett andra hem här också, sa hon. Och så var hon välkommen. Och sen dess så kände jag den där värmen ifrån Tora faktiskt. Och ja, jag tyckte om henne på en gång. Ja, det var så att Fritjof hade ett par syskonbarn här. Och de kom upp med en liten söt kattunge, tyckte vi alla. Och så kom de in i Fritjofs rum. Han satt och skrev vid sitt skrivbord. Han hade manuskriptet framför sig. Och så fick han se den här katten. Och då sa han, ut med kattjäveln. Jag vill inte se några katter, sa han. Och då hoppade katten glatt upp på hans skrivbord och satte sig mitt i hans manuskript. Och då blev han liksom rörd för det.
Så efter den dagen var Skorpans hans älskling i 15 år. Bland varelserna i detta hus får vi inte glömma en mycket viktig. Och det var vår katt Skorpan. Som jag har en bild av här. Hon var vår trogna vän i 13 år. Var mycket klok. Och jag lade märke till att hon mer och mer började likna en människa. Hon löpte alla tider på året. Och jag väntade bara att hon skulle börja dricka utan att vara törstig. Det hände emellertid aldrig. På sina håll påminner det nästan om Skottland, trakten där exteriörscenerna till SF-filmen Bock i Örtagård togs. Men det är förstås i Skåne som Eva Stiberg sitter och får brudkronan på sitt huvud. Närmare bestämt i närheten av Kivik, där författaren Fritjof Nilsson Piraten hör hemma. Bakom skriptan sitter filmens brudgum Åke Lindström och läser på. Bakom kameran står Åke Dahlqvist. Och för regin svarar Gösta Folke. Och kablarna fick man dra över de höga skånska kullarna. I en paus i inspelningen fångar vi några av huvudrollsinnehavarna. Här är Edvin Adolfsson. Irma Kristensson. Och Åke Lindström. Det ska bli så kallad åkning och filmens rallare lägger ut rälsen. Vill godsägare Esping stiga fram? Vid dagens visitation av pastoratet har prosten Hagel på det amplaste lovordat godsägarens sätt att förvalta sitt ämbete som kyrkvärd. Jag vill därför passa på att här vid denna fest framföra min uppskattning av godsägarens nitälskan i tjänsten. Det är sådana män som godsägaren som vår kämpande kyrka behöver. Leve våra patron! Leve han! Hurra! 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 Han farar! Författaren själv har kommit ut från Kivik för att se på inspelningen och diskuterar med regissör och fotograf. Fritjof Nilsson Piraten under en pratstund med guvernanten Gunnel Broström. Under brudvalsen slits slöjan av bruden så att hon ser ut som en stjärtryckt höna i nacken för att tala med romanens ord. Olle Länsberg har behållit bokens humor och mustiga språk i sitt manus till filmen, vilken så småningom kommer på SF-teatrar. Han var en alldeles lysande berättare, fullständigt fascinerande. Man satt dödstyst, man vågade knappt andas helt enkelt. Jag kan fortfarande 25-30 år efteråt se hans vackra, intensiva ansikte, höra hans djupa ädelskånska, se honom med cigarrcigaretten i hand som ett trollspö, bygga upp en historia ifrån skenbart lugna omständigheter med, i accelererande takt till en poäng som var piratisk helt enkelt. Ja, det gällde mitt magsår. Så skyllde jag ju det på för stark magsyra, det hade man ju alltid hört. Men det ville Anders inte alls tro på. Och förresten rådde han mig att inte bry mig om vad de vanliga läkarna sa. Utan han rådde mig att söka en ögondoktor som han själv hade anlitat. Han sa nu att ögondoktor var kanske inte rätta titeln, för han trodde inte att vederbörande ägnar sig så mycket åt ögonsjukdomar. Men han tittade in i ögonen och såg vad man led av och ordinerade därefter, sa Anders. Det var tydligen en ögondiagnostiker. Och Anders hade en gång sökt honom på Kiviks marknad för att se vad han gick för. Han hade mottagning där i ett tält och tog bara två kronor per konsultation. Och Anders beskrev hur undersökningen hade gått till. Först tog denna doktor på sig ett par glasögon och stirrade Anders i ögonen en lång stund. Sen tog han på sig ett par andra glasögon där glasen var ungefär en tum tjocka.
och så stirrade han på nytt Anders i ögonen länge och väl. Så tog han glasögonen av sig och sa, du har haft hemorrojder. Och det stämde precis, Anders. För 25 år sedan hade jag haft hemorrojder. Och en får ju säga att en får respekt för vetenskapen när de kan titta i rätt vinkel. Folk vill ju höra honom berätta, för han berättar roligt. Och han var så glad vid att berätta, så han kunde till exempel vara ute på någon förening och där hade han på beställning berättat historier för dem. Så när han då kom hem här så sa vi, vad berättar du egentligen för dem där? Och då drog han alltihopa för oss hemmavarande. Så då fick vi höra dem igen. Så han var glad vid att berätta. Det tyckte han var roligt. Berättaren Piraten blommade som förr. Författaren Piraten botaniserade bland sådant som redan fanns. I de fem sista utgåvorna ingick ett antal av hans bästa noveller som ofta hade varit publicerade på olika håll. Från Bonniers litterära magasin till Hemmets Journal. Piraten var inte främmande för att sälja samma historia mer än en gång och döpte då om den av praktiska skäl. Man tager vad man haver. Tora och Fritjof blev gifta 1939 och sen var de gifta fram till 1950 då de skildes åt. Det har Tora i sin bok kallat för av skatteskäl. Jag tror att Fritjof hade ganska risig ekonomi trots att han tjänade, måste ha tjänat mycket stora pengar. Och sen strax efter det i början av 50-talet så fick Fritjof en lägenhet i Malmö på Sergels väg. Och Tora skaffade sig en lägenhet i andra ändan av stan. Men de får bli vänner och de umgicks i alla fall. Man sa att de åt söndagmiddag tillsammans. Det var ungefär som med ofta äktenskapet. Det är ibland soligt och ibland dystert. Och ibland är man riktigt frisk och ibland är man behov av ensamhet. Det är väl inte bara sol i ett äktenskap, för då blir det nästan för söd, då får man kanske solsting. Men utan det är väl lite av varje, i de flesta. Gastronomiska akademin har delat ut sitt första stipendium. Det var akademins direktör Fritjof Nilsson Piraten som överlämnade 2500 kronor var och köksmästarna och restaurangskolelärarna Erik Karlström och Erik Månsson. Efter stipendieutdelningen så fick vi en liten pratstund med Fritjof Nilsson, Piraten. Ja, nu är du långt från Kivik, Piraten. Jag är långt från Kivik nu, ja. Har du varit på några stockholmska grillbarer? Jag har aldrig varit på någon grillbar. Är det intressant? Det är pommes frites, det är så gott så. Ja, det där pommes frites. Man har fått för sig nu att det ska vara pommes frites till allting. Till och med till spickesill. Och det är något fruktansvärt, va? Är det någon skillnad på den skånska maten och den stockholmska? Den skånska maten har ju en tradition. Och det kan den stockholmska maten inte ha. Därför att vad är Stockholm? Det är en samling av människor från alla landets delar. Och de måste bilda gillen för att kunna äta vanlig husmanskost. Som gås till exempel. Som vi i Skåne räknar till husmanskost. Det bildas gille för att äta gås, för att äta surströmming, kanske för att äta potatis. Och god potatis kan man inte förakta. Skalpotatisen har försvunnit nästan. Det är väl synd det. En episod som jag tyckte var festlig, som var något av ett riktigt practical joke, det var när Fritjof och Sten Broman stiftade Gastronomiska akademin 1958. Fritjof satte sig på stol nummer 1 och Sten på stol nummer 6. Det var de två och sen hade de fått någon kändisar från Stockholm. Bland annat prins Bertil och Tore Wretman måste det ha varit. Under min bekantskap med dem, som ju alltid försiggick på krog, så lade jag märke till att de åt väldigt lite. Och de åt efter principen mest lättuggat. Ingen av dem hade nämligen tänder. Det är klart att det finns delikatesser som är grötaktiga, men det måste ha blivit tjatigt. Så vi pratade inte mycket om mat. Om sprit pratades en hel del, åtminstone varje gång det beställdes, och det blev rätt ofta. Så det är alltså lite djärvt att mot den bakgrunden starta landets gastronomiska akademi.
Jag var på en krog i Malmö för att äta en bit mat på kvällen. Det satt en herre som hade fixerat mig en lång stund. Jag hade lagt märke till att han fixerade mig. Och plötsligt reste han sig upp och kom bort till mitt bord. Och han gick lite vingligt. Och hade tydligen fått en riklig förtäring i sig. Men han talade tydligt och bockade sig och sa, ursäkta mig. För vad då? Ja, han, för vad då? Jag har läst alla 23 böcker som ni har skrivit. Ja, så är det väl ingenting att be om ursäkt för. Dessutom har jag inte skrivit mer än 10 böcker. Ja, men skoja inte med mig nu. Jag menade bara jag hade så stor glädje av att läsa era böcker. Och så vill jag säga detta. Att era böcker tillhör världslitteraturens mästerverk. Ja, så är det minsta man kan säga. Och jag är dessutom alltid mycket glad för att få höra måttliga omdömen. Så jag tackar så mycket. Just då kom hovmästaren och ansåg tydligen att denna gäst besvärade mig, så han kom och viskade någonting till honom och så försvann de bort till denna herres bord. Och så såg jag att han strax efteråt fick notan och att det tydligen inte blev mera servering där. Troligen hade han för sig att jag hade viskat någonting till betjäningen på stället, att det var inte lämpligt att han fick mera för. Det var ingen vänlig blick han gav mig när han hade betalt notan och räddade sig att gå därifrån. Och jag tyckte det hela var lite olustigt. Jag hade kommit in för att äta en bit mat och ville gärna vara i fred. Jag tyckte det var tråkigt och olustigt här. Men det slutade på ett helt annat och ljusare sätt än jag någonsin kunde ha föreställt mig. Han gick något vingliga ben och passerade mitt bord. Så stannade han ett ögonblick och sa, det kan hända att era böcker går till eftervärlden, men då får ni min själ sno er och dö. Och så vacklade han ut. Och jag fick ju ett av mitt livs goda grabbskatt. Han var mycket förtegen med sitt privata och om böckerna. Det gick aldrig att fråga om det ena eller det andra. Han var i det avseende lite garbolik. Sen tror jag att han var en rätt ensam människa utan egentligen några närmare vänner eller bekanta i något större umgänge. Han presiderade naturligtvis på ljugarbänken. Han gick omkring i den där baretten som inte var någon baskermössa, utan det var danska flottans kapell som han trädde utanpå mössorna för att skydda för regn. I Kivik om somrarna, där var han kejsare, kung och sultan. Savoy. Ett bord stått tomt i några år. Och man viskar när man in i salen går. Att där satt piraten. Vinter, höst och vår. Som en gransen gör. Och tog en liten tår. Askan av en man som hade vanan att skjuta allt till morgondagen. Dock bättrades han på sitt yttersta och dog verkligen den 31 januari 1972.